Det har hettat till ordentligt i politiken på sistone. Snart bara 100 dagar kvar till valet. Och den som håller järnkoll på det som händer inför valrörelsen, det är Anders Pihlblad. God morgon, Anders. God morgon. God morgon. Ja, du, vad har vi att luta oss tillbaka mot den här veckan? Ja. Det är mycket dramatik, känns det som. Det är mycket dramatik. Ja. Och faktum är att den här bilden som du ser här på vår finansminister Magdalena Andersson, den är ganska nytagen. Ja. Hur gick hon med på det? Ja. Det på något sätt så passar den här bilden så bra. Jag skulle bara ta fram en bild från TTs arkiv igår på henne. Och så var det där den första som dök upp. Och det passar lite bra, för vi ska nu prata om en strid i regeringen mellan Magdalena Andersson och kultur- och demokratiminister Alice Bah Kuhnke. Det är nämligen så att Magdalena Andersson, hon blev då intervjuad i Dagens Nyheter. Och det här gillade inte Alice Bah Kuhnke. Och jag ska då tala om att det handlade om, det var då problemet med barnfattigdom som då Magdalena Andersson tog upp. Och hon sa då att Sverige behöver en stramare migrationspolitik än vad man har haft tidigare. Just på grund av detta. Hon sa så här: Sverige ska inte ta emot fler människor än vi klarar av. Vi vill inte ha ett samhälle med ökade klyftor. Särskilt gäller detta i fråga om barnen som får sina framtida livschanser begränsade. Det märks tydligt när bostäderna inte räcker till, utan vi får ökad trångboddhet, liksom när skolorna får svårt att klara sin uppgift. Det var vad hon sa i den här intervjun. Och när det är så att man kan ha olika åsikter i en regering, men man brukar hålla det där inom regeringssammanträdena. Ja. Det gjorde inte Alice Bah Kuhnke. Det här är från hennes Instagram-konto. Den här artikeln där finansministern är intervjuad, det är den hon har tagit en bild på. Och så är det texterna borta. Det är uppenbart att många har gett upp kampen för medmänsklighet och internationell solidaritet. Men jag vägrar. Jag kommer att fortsätta. Sverige behöver visioner, framtidstro och mod. Det är mycket som mot helvete i vår värld. Det är ovanligt att höra någon regering använda samma uttryck. Ja, men det är inte en anledning att kapitulera. Det är nu politiken behövs. Och det är väldigt tydligt vem det här handlar om. Men Anders, 100 dagar kvar till valet. Vad får Alice Bah Kuhnke att ta den här konflikten så öppet? Det kan man fråga sig, för det resultatet har ju blivit såna här rubriker. Och det är inte såna här rubriker som jag antar att en regering som kallar sig för samarbetsregering vill ha. Öppet bråk i regeringen. Riktar kritik mot finansministern. Ovärdigt. Det är rätt tuffa ord för då en regering som har verkligen satt i system att hålla ihop förstås. Ja. Annars håller man inte ihop med regering. Men alltså, när det ändå fanns rätt många som tvivlade på att det här skulle fungera. Sen är det ju ingen oviktig detalj heller att Miljöpartiet har varit med på båten när man har format den migrationspolitiken som regeringen har beslutat om. Absolut. Det har ju Alice Bah Kuhnke varit med om och beslutat om. Absolut. Men som ni har varit inne på nu, 100 dagar kvar till valet. Ja. Man behöver inte hålla fast lika mycket vid den här solidariteten gentemot varandra. Och det har Alice Bah Kuhnke verkligen tagit fasta på. Men Anders, tror du att det var i affekt eller var det medvetet? Det var i allra högsta grad medvetet, tror jag. Men jag tror inte att man agerar i affekt när man är minister. Däremot så undrar jag om det här är någonting som verkligen väljarna uppskattar. Det får vi ju se så småningom. Men jag vet en som uppskattar i alla fall, det var Jan Björklund. För han gick ut ganska snabbt på Twitter. Det högsta tonläget i politiska debatten finns nu mellan S och MP. Samarbetsregeringen varken regerar eller samarbetar. Vilket förstås är en överdrift, men det får det vara på Twitter. Det är okej. Stödtrupperna då, Lorentz Tovatt som är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Bra att ABK är tydlig. Vi backar inte från kampen om medmänsklighet. Och det ska vara klart för oss också att i den här valrörelsen, det är den här typen, här annonsen fick jag upp på Facebook här för ett tag sedan. Där har man väldigt mycket Magdalena Andersson som ett av sina affischnamn. Så det är klart att det tycker inte S är särskilt roligt att hon nu hamnar i. Men det här handlar väl också om nu att markera position inför valet. Miljöpartiet har ju fått kritik för att de har gett upp flera av sina huvudfrågor, bland annat just migration och så vidare i regeringsarbetet. Att man nu vill liksom visa att det här går vi inte med på i fortsättningen. Liksom. Absolut, och när det är 100 dagar kvar för valet, då anser man att man kan vara lite friare. Och Miljöpartiet känner väl att de måste markera mot regeringen, vilket man gör på lite olika sätt. Precis. Anders, du har tänt trafikljusen också. Vad har du hittat den här veckan? Ja, precis. Nu ska vi kika lite på uttalanden eller olika sätt som då politiker uttrycker sig. Det är sant, falskt eller mitt emellan. Vi släcker lampan så länge. Och vi ska koncentrera oss nu på Isabella Lövin. Och då lyssnade jag på en intervju efter kongressen här i Nyhetsmorgon. Och då handlade det egentligen om det här förslaget med att öka flygskatten ytterligare. Det är en sån här paradfråga. Och här gick då partistyrelsen och Isabella
Isabella Lövin och Gustav Fridolin, de gick på pumpen för att kongressen ville då öka den här flygskatten trots att partistyrelsen har sagt nej. Det är en ganska enkel fråga att besvara. Vi kan väl lyssna på hur det gick till. Du var ju med, Jesper. Ja. Du blev påmind här. Ja. Lyssna ska vi se. Kongressen är otålig och vill gärna se en höjning av flygskatten och det blev också ett av besluten. Och det var inte riktigt vad du stod bakom egentligen, eller hur? Jo, men vi naturligtvis är för att man ska höja skatten på sånt som är dåligt för klimatet och för miljön. Och sen ska vi också sänka skatten och göra det möjligt för de klimatsmarta lösningarna att komma fram. Stödja industrin, stödja människors vardag med att man ska ha solcellsstöd och elbilstöd och alla de här stöden. Igår sa du att du tyckte vi har precis infört flygskatten. Ska vi nu införa ytterligare en höjning? Den var du inte för, eller hur? Ja. Vi tycker inte att det är det viktigaste att gå till val på precis exakt vilken nivå det ska vara på flygskatten. Nu har vi en flygskatt på plats och det är en viktig princip. Ja, om man inte så sugen på att prata om det där, att hon vill ju lyfta fram flygskatten men inte att hon själv är emot det. Det är sånt här som gör att vi journalister ibland anses tjata. Men om man ska få ett svar på en så enkel fråga så tar det ju tydligen tid istället för bara svara på frågan. Ja. Får gult ljus i varje fall för det här. Bättring tycker jag, för annars blir det en väldigt lång och tjatig valrörelse tror jag. Bra att du lyfter fram det, för det är ju faktiskt någonting som vi rätt ofta tycker själva att det kan vara svårt att få raka svar. Och på opinionsmätning, precis Anders. Ja, och här är vår sammanvägning som vi hade i TV4-nyheterna Nyhetsmorgon tidigare i veckan. Det här är då en jämförelse med valresultatet. Då ser vi att Sverigedemokraterna har gått upp kraftigt. Och vi ser att regeringspartierna har backat rejält. Och om man då ska översätta det här till en sån här temperatur i valrörelsen som vi gör, för lite roligt ska vi ha också, då kan man väl säga att det är ganska kallt här just nu för S och MP. Det märks också, tycker jag, på utspelen och så, att man jobbar ganska hårt på att man ska få en förändring. Vänsterpartiet har gått väldigt bra. Och när det gäller allianspartierna, ja, Centern har ju ökat sedan valet. Moderaterna, de ligger 1,8 procentenheter under. KD har jätteproblem, ligger kvar under 4-procentsspärren. Liberalerna ligger och krafsar runt om. Och Sverigedemokraterna har gått som tåget. Mm. Så där kan man väl säga att så hett eller kallt är det i valrörelsen just nu. Anders, bara en kortis. Det här med stödröster, det är ju många av de där partierna, framförallt KD och L, som är lite beroende av det där. Vad tror du om benägenheten att stödrösta inom alliansen när det ser så illa ut? Det ligger bättre till för KD i så fall när det gäller stödröster än vad det gör för Liberalerna. Mm. För att det här med att moderata väljare kan gå till KD, det är inte särskilt dramatiskt. Det som däremot kan bli dramatiskt är att när Moderaterna har så pass dåliga, eller vad man ska säga, dåliga opinionssiffror som de har just nu, åtminstone om man jämför med de senaste valresultaten, så kan ju det vara så att den här viljan att stödrösta inte är lika stark som det har varit när det var 30% parti. Och det kan ligga Kristdemokraterna i fatet. Samtidigt så ligger de ungefär på samma nivå nu som de gjorde vid förra valet vid den här tiden. Mm. Och de har varit duktiga i valrörelser. Så är det ju. Anders, i veckan så nåddes vi av beskedet att Ola Ullsten har gått bort. Hur minns du honom? Ola Ullsten som var under 5 år partiledare för Folkpartiet som Liberalerna hette då. Han var också statsminister under 1978-79 för en liten minoritetsregering som bara bestod av Folkpartiet. Han var också under en period utrikesminister. Här träffade han dåvarande presidenten i USA, Jimmy Carter. Och så här såg hans regering ut på den tiden. Ganska roligt att se hur de här bilderna ser ut. Det här var 1978 efter att man hade träffat då kungen och bildat regering. Jag träffade honom här om året när hans memoarer kom ut. Och han hade ett ganska modernt tänkande när han tänkte kring blockpolitik och det här med alliansen och hur man skulle göra, hur man skulle bilda en stark regering. Och han hade också en stor oro för Sverigedemokraterna. Ska vi lyssna på vad han sa i den här intervjun? Den är skadlig så att vidare om man begränsar möjligheterna att bilda den bästa tänkbara regeringen, om man säger så. Hur då? Ja, det kan, i ett visst läge kanske det behövs så att säga att man skulle vilja sätta ett definitivt stopp för Sverigedemokraternas inflytande i rollen som vågmästare, politiker så att säga. Då kanske det måste komma till en gränsöverskridande regering. Vilka som ska ingå i en, det vet jag inte. Han
kanske blir sansbord efter valet. Ja, och vi kan också stå i en situation efter valet att vi får en liten minoritetsregering. Tänk om det bara blir ett parti som styr efter valet. Mm. Ja. Ola Ullsten som blev 86 år gammal. Stort tack Anders för att du pejlar politiken när det snart bara är 100 dagar kvar till valet. Ja.